Vår förra investeringsrunda stängdes på bara 39 minuter och nu öppnar vi upp igen och välkomnar fler delägare i Denna Code. Vi på Denna Code erbjuder olika typer av DNA-baserade hälsotest och det är inom områden som könssjukdomar, kvinnohälsa, maghälsa och livsstil. Konceptet bygger på att du tar provet själv hemma och du får testsvaret online, till exempel i mobilen. Och det här tar mellan 1-6 dagar. Vem vill och har tid sätta sig i väntrummet på en vårdcentral och få vänta flera veckor sen på testsvaret när man kan göra det här hemifrån och få snabba säkra svar? Marknaden för e-hälsa växer kraftigt och människor vill ta mer kontroll över sin hälsa och sitt välmående. Inom det här området är Denna Code unikt positionerade. Vi kommer att addera test för halsfluss, halsinfektion, urinvägsinfektion och räkna därmed att öka produktionen från 65 000 till cirka 300 000 test per år. Självklart har vi fokus på en internationalisering och det gör vi gärna hand i hand med digitala vårdaktörer, internationella samarbetspartner och även via vår egen e-handel. Nu har du chans att bli delägare i Denna Code och tillsammans ger vi fler möjlighet att ta kontroll över sin egen hälsa.